vi tacka dig för att vi har träffats här idag. Tack Jesus. Herre, tack för orden, tack för allt underbart som du skänker oss här. Tack för att vi får fröjdas, vi får glädjas här och vi får jubla inför dig, Herre. Herre, vi lägger den här stunden i dina händer, Jesus. Vi ber om din välsignelse över oss var och en, Jesus. Över oss som ska medverka, över oss som ska lyssna, Herre. Tack Jesus att vi får lägga allt i dina händer, Jesus. Vi prisar och vi lovar dig. Amen. Nu så ska jag ta fram en kille som heter Sebastian, som för oss många är ett nytt ansikte. Välkommen. Ställa in gitarren lite här först. Okej. Ja, alltså min resa med Gud, den började ju för bara 2 veckor sedan. Och det har på ett magiskt sätt förvandlat mitt liv. Så jag träffade Magnus och Tobias i en bil. Vi spelade paddel och jag mådde inte alls bra. Så tack Jesus. Och ja, det finns en låt som jag har lyssnat på väldigt mycket under mitt liv innan jag valde att följa Gud också. Och jag tänker att den passar perfekt den här sommarkvällen. Men ni får sjunga med, ni kommer höra vilken låt det är. Leva för dig. Stormarna kommer,
står på ditt ord. Jag står på alla andra som du ger. Och jag ber, du är med mig. När jag faller reser du mig upp. Och om du står i min sida. Och jag tänker aldrig någonsin mig upp. Så länge jag lever från ett nyfrälst hjärta. Det älskar vi, va? Gör vi inte det? Yes, det är bra. Jag flyttar undan lite. Det är friluftsmöte, så då får man ju vända rumpan till och lite annat med. Det går bra. Det känns bra för mig. Vi måste veta, jag är ju vätskränd att stå här idag. Jag har ju bara tittat in i det här lilla kameraögat nu i ett år eller någonting. Och ni andra kommer att få en överdos av för mycket roligt Johan, så vi får se hur det här går. Men det handlar ju inte om mig, och det är ju väldigt skönt. Utan det handlar om Jesus Kristus. Jag har pollen, inte corona, för corona har jag redan haft. Men det är därför jag låter lite rosslig. Men alltså, vi börjar med att be, så kanske vi landar rätt på något sätt. Jesus, tack för att du ser oss alla här idag, Gud. Och tack för att du är med oss allihop här idag, Jesus. Och tack för att trots mitt trams och allt mitt här, Jesus, så vill jag bara berätta om dig. Jag vill bara förkunna om dig, om den korsfäste konungen Jesus Kristus, som bara längtar efter att få komma närmare, som bara längtar efter att få möta oss, som bara längtar efter att få möta dig. Så jag bara tackar dig, Jesus, för att du är här just nu, Jesus. Och jag ber att låt inte mina ord förhöras, utan låt ditt ord förhöras idag, Jesus. Jesus, vi bara ber, låt din vilja ske, låt ditt rike komma i Jesu Kristi Nazarens namn. Amen, amen. Ja, vad roligt, hörde ni, som sagt. Det är ju jättekonstigt att ni är så många helt plötsligt. Men det är ju helt underbart. Och det är också lite nya ansikten, vilket jag tycker är jättekul. För er som inte har träffat mig innan så heter jag Johan Olofsson. Jag är ungdomspastor i Ölmsta Pingst, men snart går mitt bäst före datum slut, tar det slut, och jag lämnar över tjänsten åt någon annan, så ligger det till. Men jag älskar ändå att få stå, eller egentligen så, jag har stått där nere och i princip hoppat i vattnet och simmat till andra sidan sjön, för jag tycker det var så jobbigt idag. Men jag älskar ändå att få stå här, va? Och berätta om Jesus. Och försöka få igång oss lite, va? Jag vet inte, ni som har hört mig predika förr, ni vet ju vad ni är ute för, va? Och idag känner jag att idag är jag nog lite extra svaj och lite extra svängig sådär. Men ni får leva med det. För att jag tror att Jesus, han längtar så mycket efter oss alla. Och jag tror att vi behöver möta Jesus. Och jag tror vi behöver bli förvandlade på nytt. Och jag har ett utkast och det kommer blåsa all världens väg, så att vi får se var vi landar.
Men idag så tänker jag läsa från Johannes 3. Och när vi hör Johannes 3, vi som är vana vid att läsa Bibeln eller vana vid att gå i kyrkan, då tänker vi på Johannes 3:16. Det är mest, och titta, nu fick jag en telefon här som notställde. Ja, och en klämma, så det är ju helt fantastiskt. Folk från alla håll och kanter dyker upp. Ni får gärna be för min nacke med, för den kommer vara så bränd annars. Jag har ju inte bra pigment. Men tillbaka till Bibeln. Johannes 3:16. Där står det: ty så älskade Gud världen, att han sände sin enfödde son, för att de som tror på honom inte ska gå under, utan få evigt liv. Att de som tror på honom ska få evigt liv. Och det är fantastiskt. Men vi ska egentligen inte läsa om det bibelordet idag, utan vi ska läsa om var det här bibelordet tar plats, vad som händer, vem det är som får höra detta bibelordet för första gången, varför det är nedskrivet i Bibeln. Och då ska vi gå till Johannes evangeliet kapitel 3 och vers 1-9. Och ni som har Bibeln, slå gärna upp. Ni som har mobibel, alltså Bibeln i mobilen, titta gärna där med. Så läser vi i Jesu namn. Det står så här: bland fariseerna fanns en man som hette Nikodemus, en av judarnas rådsherrar. Han kom till Jesus en natt och sade: rabbi, vi vet att du är lärare som kommer från Gud. Ingen kan göra det tecken som du gör om inte Gud är med honom. Jesus svarade: jag säger dig sanningen, den som inte blir född på nytt kan inte se Guds rike. Nikodemus sade: hur kan en människa bli född på nytt när hon är gammal? Hon kan väl inte komma in i moderlivet och födas en gång till? Jesus svarade: jag säger dig sanningen, den som inte blir född av vatten och ande kan inte komma in i Guds rike. Det som är fött av köttet är kött, och det som är fött av anden är ande. Var inte förvånad över att jag sade att ni måste födas på nytt. Vinden blåser vart den vill, och du hör dess sus, men du vet inte varifrån den kommer eller vart den är på väg. Så är det med var och en som är född av anden. Yes. Den här veckan så har jag fascinerats mycket över mannen Nikodemus i Bibeln. Det var han som hörde Johannes 3:16 för första gången. Och det här samtalet, det tar plats mitt i natten i Jerusalem mellan två män. Och det kanske blir lite sådär, jag tycker om lite sådär saker när man funderar lite, vad står det egentligen och vad händer egentligen? Så det kanske blir lite nördigt idag, men jag hoppas att ni ändå kan följa med mig i det, va? Men det är ju spännande det här, tycker jag. Men det står ju så här om Nikodemus. Vem var han egentligen? Det står att han var farisé. Och det står att han var judisk. En av judarnas rådsherrar. En del av Stora rådet. Och ni som brukar gå till kyrkan, när ni hör ordet farisé, då får ni nästan kvälvningar, va? Ni tycker ju att det där är inget bra att ha. Det där är en hemsk människa som gjorde hemska saker, som tryckte ner de andra troende, som liksom satte sig över andra och gjorde massa liksom dumma saker. Att de liksom stod i vägen för Gud. Och det tror du ganska mycket med detta. För Jesus var väldigt många gånger arg på fariserna för att de inte var schyssta. Men går vi till liksom början och tittar på vad den fariseiska rörelsen var, så var det faktiskt en förnyelserörelse från början. En förnyelserörelse som längtade efter att folket skulle hitta tillbaka till Gud. Att folket skulle hitta tillbaka till lagen. Sen blir det lag på lag, och lagen blir viktigare än Gud, och lagen blir viktigare än människan. Och det blev inte bra, va? Men från början fanns det ändå en längtan och en iver. Och alla som var fariseer, de var liksom inte hemska människor, utan ganska många var fariseer. Till exempel Nikodemus. Sen var Nikodemus också med i Stora rådet.
vilket var liksom en typ av bestämmande organ i Jerusalem. Så han var liksom en högt uppsatt man, en respekterad man som hade liksom, som betydde någonting i samhället. En sån som vi alla vill bli. Eller? Ja, kanske. Fundera på det ni. Men innan vi går till mötet med Nikodemus så händer det lite roliga, eller lite saker i Jerusalem. Det är nämligen så att Jesus, han får spelet på alla i templet. Han tycker de inte sköter om templet. Så han knyter en piska och han jagar ut allt folk och han säger: det här är inte en saluhall, det här är min faders hus. Han ställer till elände, Jesus, för de som bestämde. Han ställer till och gör så att det blir oroligt. Vissa tänker att Jesus är bra, andra tycker inte Jesus är bra. Och Israel, som på den tiden var ockuperat av romarna, de var väldigt måna om att det inte skulle bli så mycket bekymmer, att det skulle flyta på. För då visste de att deras inflytande skulle försvinna om inte det sköttes för landet. Att det bara skulle bli att romarna bestämde allt. Så Jesus var inte jättepopulär bland de uppsatta, bland de som bestämde, bland de som liksom var någonting. Men Nikodemus, han kommer till Jesus en sen natt. Och visst är det första man tänker på när man hör det, att varför kom han dit på natten? Var han rädd? Eller var det att han ville ha, ni vet det populära, egen tid med Jesus? Eller varför kom han dit egentligen? Vi kan bara spekulera egentligen om det, för vi kan aldrig veta exakt hans motiv, för det står ingenstans. Men troligtvis så var det att han var rädd. Troligtvis var det att han var rädd att han skulle tappa sitt anseende. Troligtvis var det att han skulle tappa sin makt. Troligtvis var det att han kände att om jag går till honom och folk ser detta, då kommer jag liksom tappa min plats i samhället. Och efter den här scenen när Jesus liksom tömmer templet, så är det ju inte heller så poppis, va? Att hänga med honom, för han ställde ju till med elände. Detta kan ju uppfattas fegt, detta kan uppfattas mesigt av Nikodemus, men jag tycker det är ganska mänskligt egentligen. Att vi tar det lite försiktigt i början, va? Jag tror att första gången man börjar med något nytt, då gör man det lite i smyg, va? Då gör man inte det och visar det för alla, va? Så. Utan första gången någon ber, då tror jag den gör det i sin sängkammare. Ensam testar, finns det Gud? Så att vi ska inte vara för hårda med att döma Nikodemus för att han kom till Jesus mitt i natten. Yes. Nikodemus, han börjar med att säga till Jesus: rabbi. Vilket betyder en form av bekräftelse. Han säger: okej, Jesus, jag respekterar dig. Och sen säger han så här att: Nikodemus, eller Jesus, jag vet att du är från Gud. För de sakerna som du gör, det kan bara någon göra som är från Gud. Och det är en liten viktig detalj, för att det har tisslats och tasslats en hel del om Jesus är från Gud, eller om han liksom drivs av demoner som driver ut demoner, eller om han drivs av andra saker. Men Nikodemus, han tror att Jesus är från Gud. Så han är nyfiken på: vem är den där Jesus? Och det ligger den dolda frågan också i när han säger detta: vi vet att du är från Gud, för du gör sådana saker. Men den tysta, den dolda frågan i det uttalandet är att Nikodemus frågar Jesus: vem är du egentligen? Vem är Jesus egentligen? Han gör så mycket saker. Vem är han? Och Jesus kanske, när han svarar Nikodemus, kanske verkar väldigt konstigt. När han säger liksom att du måste bli född på nytt. Då kan du se Guds rike. Det kan verka lite konstigt liksom. Vi pratar, de sitter de ens jämte varandra, lyssnar de ens på varandra. Men Jesus säger att om du ska
den, om du ska se Guds rike måste du bli född på nytt. Nikodemus svarar väldigt oförstående och då uppstår den här komiska situationen där Nikodemus frågar, hur kan jag bli född på nytt? Han tar det bokstavligt kan man tänka sig. Jag kan ju liksom inte krypa in i min moders liv igen och sen krypa ut igen. Troligtvis var Nikodemus en äldre man, så hans mor fanns nog inte ens. Men också så var det så här liksom att det är ju liksom inte möjligt. Det är ju totalt omöjligt. Och jag tror egentligen att Nikodemus inte talar liksom så här bokstavligt här, utan han talar bildligt. Va? Han talar om, ska jag lämna allt? Ska jag säga upp alla mitt inflytande? Ska jag göra så här istället? Det kan du väl inte tänka? Det kan du väl inte säga, Jesus? Men Jesus han förtydligar, han säger, jag säger dig sanningen. Den som inte blir född av vatten och ande kan inte komma in i Guds rike. Att den som inte döper sig, att den som inte väljer Gud, att den som inte blir född av vatten och ande, den kan inte få komma in i Guds rike. Han måste begrava det gamla, säger Jesus till han. Och återuppstå med det nya. Återuppstå med Kristus. Det här samtalet fortsätter i hela kapitel 3. Men egentligen är det inte så mycket samtal, utan det blir med att Jesus undervisar Nikodemus. Och det som Nikodemus mer säger är, hur kan detta ske? Och då säger Jesus, genom att tro, säger han. Men samtalet fortsätter. Det här samtalet som började mitt i natten. Och det som Jesus egentligen säger till Nikodemus är, du behöver börja om. Du behöver starta från början. Du behöver liksom, du behöver förändras. Tittar vi i Bibeln så är det så här att Nikodemus han är inte med bara vid ett tillfälle, utan han finns med vid några andra tillfällen. Och efter det här samtalet så står det liksom inte, åh, Nikodemus tyckte det var bra, eller det står ingenting om hur Nikodemus reagerade där och då. Men det vi kan se i kapitel 7 och 50, där vi återigen upptäcker att Nikodemus är med. Då är det så att då har Jesus undervisat, och ibland när han undervisade så blev det lite körigt för de lärda och de duktiga i landet. Och de helt enkelt kallade dit tempelvakten och sa liksom, sätt honom i fängelset. Men i 7:50, Johannes 7:50 kan vi läsa om att Nikodemus, eller då står det så här. Nikodemus, han som tidigare hade kommit till Jesus och var en av dem, sade, vår lag dömer väl inte någon utan att man först hör honom och tar reda på vad han gjort. De svarade, är du också från Galileen? Sök i skriften så ser du att ingen profet kommer från Galileen. Här har det hänt någonting med Nikodemus från kapitel 3 till kapitel 7. Det här har gått från att möta Jesus mitt i natten till att vara redo att stå upp för Jesus när han ska fängslas. Det har skett någonting i Nikodemus sätt att se på sin status, att sätt att se på vem han är. För helt plötsligt så står han upp för Jesus. Och tittar vi här i texten så står det också så här att de svarar, är du också från Galileen? Är du också en av dem? Att de lite liksom så här, de svarar lite spydigt mot Nikodemus när han stod upp för Jesus. Han får betala ett litet pris redan där och då. För han har valt att inte gömma sig i mörkret längre. Vi kan också fortsätta där i kapitel 19, precis efter att Jesus har dött. När han hänger på korset fortfarande död. Då står det så här. Josef från Arimatea, det är det svåraste ordet då, som var lärjunge till Jesus fast i hemlighet av rädsla för judarna, bad sedan Pilatus om att få ta ner Jesu kropp. Pilatus tillät det och Josef gick då och tog hand om hans kropp.
Även Nikodemus kom dit, han som första gången hade kommit till Jesus på natten. Han hade med sig en blandning av myrra och aloe, omkring 30 kilo. De tog Jesu kropp, lindade den med linnebindlar tillsammans med de väldoftande salvorna, så som judarna brukade göra vid begravningar. Till och med när hans eget råd har liksom utsatt Jesus, har liksom tagit han till Pilatus, där han fick liksom bli dömd till att korsfästas, där allting egentligen är över och allting känns kört för Jesus har dött, då väljer Nikodemus att stå på hans sida. Då väljer Nikodemus att ta hand om hans kropp. Då väljer Nikodemus att liksom inte säga bara, nej, jag bryr mig inte om det här längre, utan han väljer att ta hand om Jesus även när han inte vet om att han ens ska återuppstå. Han liksom gör den ultimata bekräftelsen på vart han står. Någonting händer i Nikodemus liv. I början så uttalade egentligen Nikodemus en fråga. Han sa först så här: Jesus, jag vet att du är bra. Jag vet att du gör coola grejer. Jag vet att du gör mirakler. Jag vet att du säger bra saker. Men bakom det så låg också frågan, men vem är du egentligen? Han var nyfiken på vem Jesus var. Men han visste inte riktigt om han vågade tro eller om han vågade följa när han mötte Jesus den dagen. Och jag tror att vi alla här, oavsett om vi varit kristna i 110 000 år eller om vi inte ens har funderat över Jesus någon gång, så kan vi nog hålla med om att vi tycker att Jesus är en bra kille, va? Som gjorde bra grejer. Sa bra grejer. Men den viktiga frågan och knäckfrågan är: vem är du egentligen, Jesus? Vem är du egentligen? Och svaret på frågan har vi många av oss här inne. Vi tänker att Jesus, han är Messias. Vi tänker att Jesus, han är frälsare. Vi tänker att Jesus, han är kungars kung. Frågan är om han får vara det i vårt liv. Frågan är om man får vara den personen i ditt liv. Ja, nu får du ett samvete, känner du då. Men det handlar inte om ett samvete. Det handlar bara om att kärleken själv söker dig. Att Gud söker dig. Han vill vara mer av dig, för han vet att det är det bästa för dig. Och det är därför jag tror att orden om att bli på nytt född, de ekar in i alla våra liv idag. Det är inte någonting som vi bara blev i ett tillfälle. Det är inte någonting liksom, utan det är någonting som vi ständigt behöver bli. Och det är lätt att så här, vi har haft corona och vi har inte kunnat gå till kyrkan och det är första gången och allt det här. Och det är lätt att tänka att allt försämras med corona, men frågan är om vi inte behövde bli på förnyttfödda redan innan corona. Om vi behövde få nytt liv i vårat liv. Alltså det finns ett tillfälle när vi blir på nyttfödda, när vi väljer att följa Jesus, när vi döper oss. Och det är någonting som vi inte kan ändra på. Det är liksom en händelse som har hänt och då är det frälst. Men jag tror att vi kan behöva ständigt bli på nyttfödda i vår ande. I vårt hjärta. Nikodemus, han var ett proffs på det här med tro. Han var ett proffs på det här med religion. Han var ett proffs, han var riktigt proffsljud. Det låter väl, nu blir det proffsljud bara för jag säger det. Men han var riktigt proffsljud. Han visste precis vad man skulle göra. Han kunde allt med vad man skulle göra. Han kunde lagen liksom. Han hade lärt sig den. Du kunde nog säga, ja, vad står det där? Och han bara... Han gjorde allt. Många av oss är kristna proffs här inne. Vi har gått till kyrkan. Vi kan allt. Men vi är liksom inte, vi får inte bara vara de här kristna proffsen, utan Jesus, han vill inom för den ytan som vi lätt skapar framför oss. Han vill genom min pastors yta. Jag är ungdomspastor. Nej, han vill inom för den. På riktigt. Det
så lätt att vi skapar de här grejerna, va? Många av oss, jag hade ett samtal för ett tag sedan med en som berättade om att jag tycker det bara blir svårare och svårare att stå upp för min tro. Jag tycker det bara blir svårare och svårare att vittna om Jesus. Och visst, jag tror det har med corona att göra också. Men jag tror också det har med att vi behöver få lite mer eld i våra liv. Vi behöver få lite mer ande i våra liv. För här sitter inte en passiv församling. Här sitter en grupp med människor som är utvalda av Jesus. Som är många, de flesta är frälsta av honom. Och är du inte det så kan du få bli det idag. Men här sitter vi och vi är krigare för Guds församling. Jag skäms inte för evangeliet. Varför inte då, säger Paulus? Jo, för det är Guds kraft till frälsning. Vi måste börja förstå att Jesus är inte en mes i hörnet. Han är på riktigt. Han är den som räddar. Han är den som frälser. Vi behöver nytt liv i vår ande. Ja. Vi behöver nytt födda i vår ande. Jag behöver det i alla fall. Men hur kan detta ske? Sa Nikodemus till Jesus. Och då sa han så här. Du behöver tro på det. Du behöver tro på Jesus. Men förvandlingen för Nikodemus, den kom inte att han ställde sig på en bänk och hoppade. Eller att han stod så här. Den förvandlingen, den kommer ifrån det lilla mötet med Jesus. Det lilla, lilla mötet med Jesus. Mina vänner, förakta inte det lilla mötet med Jesus. För det är det som kommer förvandla ditt liv. När du kommer till honom, när du ber till honom. Om du gör det liksom här, eller om du gör det när du ligger gött i en hammock. Eller om du gör det när du har gömt dig i din källare. Eller om du gör det när du har låst in dig på toaletten för att vara fred. Vad du än gör, det lilla mötet med Jesus, det skapar tro i ditt liv. Och det kommer ge dig mer ande. Mer eld. Vi har världens bästa budskap. Vi måste sluta skämmas över det. Vi måste våga brösta upp det liksom. Så säger, det är lite konstigt, men så säger ungdomarna, jag bröstar det när de ska göra något coolt. Jag tar det, jag bröstar det, säger de. Ja. Så det var det jag menar. Vi måste våga stå upp för budskapet om Jesus Kristus. För det är din väns frälsning, det är världens frälsning. Det är det bästa som en människa kan få. Det är frälsningen. Det är en relation med Gud. Men det börjar i det lilla mötet med Jesus. Sen ser den natt. I Jerusalem började för Nikodemus. När han satt där. Eller stod. Satt tillsammans. Och de pratade tillsammans. Så pratade med Jesus. Om det mötet sker nu. Underbart om det gör det. Men låt det bara ske. Vad du än är. Men jag tror vi alla behöver bli på nytt födda. Oavsett om vi är frälsta sedan 100 år. Eller om vi inte är frälsta. För Jesus, han vill bara vårt bästa. Han vill bara vårt väl. Vi ska be tillsammans. Och sen ska vi sjunga lite. Men skyll inte på corona. För mycket för din gudsrelation. Utan låt din gudsrelation få frodas. I det lilla mötet. I gudstjänsten. Gudstjänsten är en fantastisk plats. Där vi tillsammans får möta Gud. Där vi drar i varandra. Den är jätteviktig. Men möt Jesus, förvandlas av honom och låt dig få nytt liv i din ande. Vi ber tillsammans. Jesus, vi älskar dig. Jesus, vi behöver dig, Herre. Jesus, vi tackar dig för att du frälser, du helar, du upprättar, du fyller, Herre. Jesus. Jesus, jag bara ber för alla här som har ett litet möte med dig, Gud. Herre, jag vill ha ett möte med dig, Gud. Jesus, kom med ditt levande vatten. Kom med din heliga eld. Kom med din kraft över ditt folk. Jesus. Jesus, tackar dig för att du ser den som kämpar. Du ser den som knappt orkar gå, Gud. Jag bara ber att du möter den, Jesus. Du
se den som har oro, som har ångest, Herre, vi ber att du bryter den, Jesus. Du ser den, Jesus, som behöver vända om till dig, Herre. Se den, Jesus, möt den, Jesus, Herre. Tack för den här älskade skaran människor som älskar så otroligt mycket, att du dog för den, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, vi behöver dig, Gud. Vi behöver dig, Gud. Kom och led oss. Kom och fyll oss. Kom och hjälp oss, Herre. Herre, hjälp oss. Jesus Kristus. Jesus Kristus. Jesus Kristus. Vi kommer inte ha någon förbundsstund i gudstjänsten just nu, men jag kommer hålla till här, så jag ber gärna för dig. Tobias ber gärna för dig också, och många ber för dig gärna. Men ja, vare sig du känner att du vill ha något annat, eller om du känner att du vill bli på nytt född, eller att du vill möta Gud första gången, så kom gärna till oss och ber gärna för dig. Igen. Malin och Fanny ska sjunga lite för oss och tillsammans med oss. Och under tiden så, ni som har era swish-nummer i telefonerna har chans att skänka en liten kollekt för dagen. Och vi har ingen kollekt med oss, men jag tänkte Inge kanske har någon fin liten skål som hon kan ställa på bordet där sen. Så kan ni efter gudstjänsten lägga om ni har kontanter. Så tar vi en stund till det. Viktigast är inte för att bli av med mannen, utan att vinklinga.
Min dikt gäller en konung, det kan vi vara med på alla. Så går den här delen av gudstjänsten mot sitt slut. En liten påminnelse om vad som händer framöver. Vi värnar tänker fortsätta att värna om gemenskapen tillsammans i församlingen. Vilket innebär att några veckor framöver så kommer vi ha bön i olika hem. Och vi hoppas kunna få sådana här goda kvällar så vi kan hålla sig utomhus med tanke på våra restriktioner och avstånd. Vi startar på tisdag kväll hos familjen Karlhager på Ängslundsvägen 13. Känner ni välkomna dit. Nästa söndag klockan 10 så träffas vi i Bunn 5. Björkudden kanske mer bekant. Och vi hoppas att vår Herre ger oss såna här goda stunder med både solvärme och
ande och närvaro, för det har varit en underbar stund. Tack Sebastian för din sång. Gud välsigne dig. Så härligt att höra. Och tack Johan och alla andra som har varit här. Än en gång tack Inger och Rolf för att vi har fått vara här. Tack till dig som har suttit hemma och lyssnat. Och känn din välkomnande, att du är välkommen med nästa söndag. Och vi hoppas att vi ska kunna hålla säkerheten och vara rädda om varandra. Nu ber vi, tackar vi Herren till sist. Jesus, tack för din närvaro. Tack för din ande. Och tack för att du vill möta oss, Herre. Som du gjorde med Nikodemus. När vi söker dig så lyssnar du på oss och du tar emot oss, Herre. Hur vi än har det i livet, Jesus. Herre, välsigna oss och bevara oss den här veckan som ligger framför. Och tack för att vi ska få mötas igen, Jesus. Nästa söndag, Herre. Var med oss, Jesus, och hjälp oss att vara Kristus brev där vi går omkring, Jesus. Att vittna om dig, leva för dig, Jesus, varje dag, varje stund. Nu tar vi en stund och dricker vårt medhavda kaffe. Och även nästa söndag är det samma sak. Ta med stol och fika. Och det finns även glass till de som känner sig som barn här i dag. Tobias verkar väl säga någonting. Nej, det var det jag ville säga. Ja. Då går inga barn hem utan att äta glass. Och sen finns det ju badvatten för den som har med sig utrustning för det. Som jag jublar ser här. Ha det gott och tack för idag. Oerhört stort tack till våra tekniker.